julpoppen. Nu har ni sett. Nu. Tomten kommer till Karlstad. I Karlstad ska jag leta efter tomtemor. Och jag har hört talas att hon kan finnas i antingen Sandgrund, kanske i Färjestaden. Och sen har jag hört talas om Sola i Karlstad och Klarälven. Så jag har mycket att göra. Så kom igen så leta. Nu är jag här på Sandgrund. Ingen tomtemor och det är ingen sant heller. Vad menar du med Sandgrund? Nu är tomten i Färjestaden. Det är inte en stad fullt med färg. Det är en hockeyarena igen. En sak vet i alla fall tomten här. Att i Karlstad, det kan de spela hockey. Men vi går vidare lite efter tomtemor, för här är hon inte. Nu är julpocke och letar efter solen i Karlstad. Men här är mulet. Och så säger de att jag ska gå och titta på den här statyn här. De är lite luriga här i Karlstad. De bara lurar mig. Vi går vidare och tittar. Häng med. Och nu är vi klar älven. Titt här. Här finns ingen tomtemor. Och hörni, inte är den klar heller. Den är jättesvart och den är grumlig. De här i Karlstad, förstår inte. De luras ju dem. Nu har tomten letat efter tomtemor i Karlstad. De luras bara här. Sandgrund? Ingen sand. Sola i Karlstad? Det är jättedåligt väder här. Och Klarälven? Inte var den klar inte. Och Färjestad? Inte var någon färg i den här staden. Jag är blivit så arg. Jag har varit över halva Sverige och letat tomtemor. Nu sitter jag i det här. Tomten sticker iväg nu. Gör något annat. Oj, vad... Hej! Nu har tomten varit i Karlstad idag. Undrar vad som hände. Ja, spännande. Jakten på tomtemor. Ja, ja, vi drar på stycken nummer här lite snabbt. Ska vi se. Dagens vinnare är Agneta Tärneberg, nummer 235. Och... Nina Lidberg, nummer 111. Grattis båda två! Hör av er till Nordkonsen fort ni bara kan. Hej då!